Nåd och frid. Jag vill börja idag med att berätta om hur Herren berörde mig väldigt starkt igår. Jag har varit på semester tillsammans med min fru i Kroatien och det har inte blivit så mycket bibelläsande. Det har inte blivit så mycket tid för att vara med Herren. Vi hade ingen gudstjänst på helgen när vi var där som vi brukar ha. Så jag har saknat detta. Jag har saknat den här närvaron när Jesus går mitt ibland oss. För det gör han i församlingen, i kyrkan. När man lovprisar och sjunger och ber tillsammans och predikar hans ord. Och igår, och jag har känt mig modfälld. Jag har haft dåligt samvete för min själ har skrikit efter det helande som bara Jesus kan ge. Den här friden som bara Jesus kan ge. Och igår, under lovprisningen. Då började mina tårar att rinna och då förstod jag att Jesus är här. Och han säger till mig att jag älskar dig. Jag är nöjd med dig. Och sen började pastor Samson tala om soul healing. Om själen. Och han sa, erbjöd alla att komma fram som kände att de hade behov av att bli berörda av den heliga ande och förläkning i sin själ. Och jag var en av de första som klev fram, men det roliga var min fru noterade som satt och spelade piano att hela församlingen gick fram. Hela församlingen. Mangrant. Och då också, vid detta. Så kände jag Herrens närvaro. Jag kände smörjelsen från pastor Samson. Han hade fått det här av den heliga ande. Det här var inte planerat. Det kom under gudstjänsten som dog till honom. Och så tänker man på vad som sker i världen just nu. Tredje världskriget är på väg att starta. Polen beter sig som fullständiga galningar. EU, NATO, USA. Fullständiga galningar, sataniska galningar. Och så tänker jag på alla som inte har den här friden som jag har. Vad ska de ta vägen någonstans? De kommer ju bli fullständigt galna när det här drar igång. Och det har redan dragit igång. Ja, det var en liten reflektion över gårdagen. Det var en underbar känsla i alla fall. Och när jag gick och la mig på kvällen så förberedde jag fortsättningen på mina ord om Johannes evangeliet och vad som sägs om Jesus Kristus. Och jag är nu ganska säker på att det kommer bli 5 videos faktiskt. Det finns så mycket att säga om Johannes evangeliet och det som står om Jesus Kristus. Så att jag tror det kommer bli 5. Och det här är då den andra videon. Och som jag sa i slutet på förra videon så kommer det att handla om människosonen, Jesus eget namn, eller namn som han har på sig själv. Också Jesus som världens ljus. Och är det något som världen behöver nu så är det Jesus Kristus och ljuset från Jesus Kristus. För världen i övrigt är bara mörker och det kommer bara bli värre. Mörkare och mörkare. Människosonen, om vi börjar med det, så är ju det Jesus namn på sig själv. Speciellt hos synoptikerna, eller de synoptiska evangelierna, där det nämns 69 gånger. Men också hos Johannes, där nämns det 13 gånger. Till exempel i Johannes 15:1 och 3:13-14. Och i 15:1 så står det så här. Och han sa till honom, sannerligen säger jag er, härefter ska ni få se himlen öppen och Guds änglar fara upp och ner över människosonen. Och i Johannes evangeliet 3:13-14. Och ingen har stigit upp till himlen utom han som kom ner från himlen, människosonen som är i himlen.
Och så som Mose lyfte upp ormen i öknen, så måste människosonen lyftas upp. Johannes evangeliet 3:13-14. Och det kanske är många som inte vet vad menas med det där, att Mose lyfte upp ormen i öknen. Det här var en bild av Jesus Kristus från det gamla testamentet. Gamla testamentet är fullt av bilder av det som komma skall i det nya förbundet. Och i det här fallet så är det ormen som Moses lyfte upp i öknen. Det kommer ifrån fjärde Moseboken 21:4-9. Och där står det så här: de bröt upp från berget Hor och tog vägen mot Röda havet för att gå omkring Edoms land. Men under vägen blev folket otåligt, och folket talade mot Gud och mot Mose och sade: varför har ni fört oss upp ur Egypten så att vi måste dö i öknen? Här finns ju varken bröd eller vatten. Vår själ avskyr den eländiga mat vi får. Då sände Herren giftiga ormar bland folket, och det bet folket, och många i Israel dog. Då kom Mose till folket till Mose och sade: vi har syndat genom att vi talade mot Herren och mot dig. Be till Herren att han tar bort dessa ormar från oss. Och Mose bad för folket. Herren sade till Mose: gör dig en orm och sätt upp den på en påle. Den som har blivit ormbiten och ser på den ska leva. Mose gjorde då en kopparorm och satte upp den på en påle. Och om någon blev biten av en orm, så fäste han blicken på kopparormen och fick leva. Här ser ni det symboliska bildspråket i fjärde Moseboken 21:4-9. Om Jesus Kristus, Guds son som spikades upp på trä. En svårfångad term som i gamla testamentet antyder en människa. När jag ser din himmel, dina fingrars verk, månen och stjärnorna som du har skapat, vad är då en människa när du tänker på henne? En människoson, att du tar hand om honom, som det står i Psaltaren 8:4-5. Människosonen antyder alltså en människa. En svårfångad term, men det antyder en människa. Men det är också en profet, som det står i Hesekiel 2:1-6. Och den har sitt ursprung i den kosmiska härskaren i Daniel 7:13 och utvecklas i en av de apokryfiska böckerna 1:1 och 37-71. I Hesekiel 21:1-6 så står det så här: Herrens ord kom till mig: människobarn, vänd ditt ansikte mot Jerusalem och predika mot helgedomarna och profetera mot Israels land. Säg till Israels land: så säger Herren, se, jag är emot dig och ska dra ut mitt svärd i skidan och utrota både rättfärdiga och ogudaktiga hos dig. Eftersom jag ska utrota både rättfärdiga och ogudaktiga hos dig, ska mitt svärd fara ut ur skidan och vända sig mot allt levande från söder till norr. Alla ska veta att jag, Herren, har dragit ut mitt svärd ur skidan, och det ska inte sättas tillbaka igen. Men du, människobarn, ska sucka så att dina höfter brister. Under bitter smärta ska du sucka inför deras ögon. Ja, här säger ju Jahve. Här talar han om sin son Jesus Kristus. Under bitter smärta ska du sucka inför deras ögon. Det är Jesus plågor på korset som vi kan läsa om i Hesekiel 2:1-6. Så det är ett profetiskt ord. Sen har vi Daniel 7:13 som jag pratade om. I min syn om natten såg jag och se en som liknade en människoson kom med himlens skyar. Han närmade sig den gamle och fördes fram inför honom. Och som ett distinkt judiskt begrepp så är det inte lika frekvent förekommande i Johannes evangeliet som i de andra synoptiska evangelierna, Lukas, Markus och Matteus.
Vilket kanske tyder på att Johannes skriver för oss hedningar som annars inte skulle förstå dess fulla innebörd. Men när Jesus botar den blinde så frågar han om den helade tror på människosonen. Mannen är osäker på vem han är, men är beredd att tro på honom om Jesus kan definiera vem han är. Och detta kan tyda på att mannen är bekant med den judiska förväntningen på människosonen och frälsaren. Men uppenbarligen har han ännu inte insett att Jesus är den personen. När han säger att han är den personen så förklarar den helade mannen sin tro och dyrkar honom, som det står i Johannesevangeliet 9:35-38. Jesus hörde att de hade kastat ut honom, och när de fann honom sa han till honom: "Tror du på Guds son?" Han svarade och sa: "Vem är han, Herre, så att jag kan tro på honom?" Och Jesus sa till honom: "Du har redan sett honom, och det är han som talar med dig." Då sa han: "Herre, jag tror." Och han tillbad honom. Och det tyder ju då på att på den här tiden så fanns det i det judiska samhället förväntningar på en människosonfigur. Användningen av människosonens figur kan indikera medvetenhet om en eller annan av synoptikerna. Evangeliet hade ju inte tryckts och präntats i den omfattningen, men ändå så fanns det medvetenhet redan på den tiden om vad som stod i de övriga synoptiska evangelierna. För kanske för att det predikades i synagogerna. Templet, ja. I Johannes 1:14 så blir Jesus logos, kött och tabernakel bland mänskligheten. Det står i Johannesevangeliet 1:14. Och ordet blev kött och bodde bland oss, och vi såg hans härlighet. Den härlighet som den enfödde har av Fadern, full av nåd och sanning. Johannesevangeliet 1:14. Och efter rensningen av templet, som vi kan läsa om i Johannes 2, där Jesus föste ut alla krämare och pengaväxlare och allt vad det var för någonting ur templet, så hänvisar Jesus till att han själv blir templet. Det här templet, säger han. Och om det här templet som han är inne i då, ska jag säga, och föste ut månglarna ifrån, så säger han att det kommer att förstöras och återuppbyggas. Johannes 2:19. Där står det så här: Jesus svarade och sa till dem: "Riv ner detta tempel. Inom 3 dagar ska jag låta det uppstå." Vad Jesus säger här, och som judarna absolut inte kunde förstå, det är att platsen för Guds närvaro på jorden kommer inte längre vara det judiska templet, eller något av de andra templen och byggnaderna i den grekisk-romerska världen, utan templet kommer att vara den uppståndne Jesus Kristus. Och vi vet ju från evangelierna, efter 3 dagar som död i dödsriket så återuppstod Jesus ifrån de döda. Och det är vad Jesus säger här i Johannes evangeliet 2:19. Och inom 3 dagar ska jag låta det uppstå. Och ni kan ju tänka att judarna var kraftfullt förvirrade om huruvida Jesus hade för avsikt att förstöra det heliga templet. Jesus svarade och sa till dem: "Riv ner detta tempel, inom 3 dagar ska jag låta det uppstå." Då sa judarna: "I 46 år har man byggt på detta tempel, och du vill resa upp det på 3 dagar. Men templet han talade om var hans kropp. När han sedan hade uppstått från de döda kom hans lärjungar ihåg att han hade sagt detta till dem. Och de trodde på skriften och det ord som Jesus hade sagt." Johannes evangeliet 2:19-22. Det här att templet, Jesus hade sagt att han skulle förstöra templet, det var ett
ett argument som användes av judarna för att döma Jesus och håna honom. Vi kan läsa om detta i Markus 14:58 och 15:29. Vi har hört honom säga: jag ska bryta ner detta tempel som är gjort med händer, och för 3 dagar ska jag bygga upp ett annat som inte är gjort med händer. Markus evangeliet 14:58 och 15:29. Och de som gick där förbi hånade honom, skakade sina huvuden och sa: ha! Du som bryter ner templet och bygger upp det på 3 dagar. Och vi kan läsa i Bibeln att Jesus är ofta i Jerusalem när olika högtider firas i templet. Och det kan då peka på Jesus som uppfyllelsen av Israels festtraditioner. Att äta på Jesus som livets bröd eller att tro på honom och få evigt liv. För Jesus är liv. Jesus är evigt liv, som jag pratade om i förra videon. I Johannes prolog så står det skrivet att i Jesus finns liv. I honom var liv, och livet var människornas ljus. Johannes evangeliet 1:4. Det är så många som existerar på den här jorden. Jag säger det. Jag säger inte lever. Jag säger existerar på den här jorden utan Jesus. Och som inte har liv. Som inte förstår att det är Jesus som kan ge oss liv. Ingenting annat. I honom var liv. Och livet var människornas ljus. Och det är precis det här ljuset vi behöver i den tid vi lever i. Och det här är bara början. Och man kan säga så här att temat om evigt liv, det är ett tema som löper genom hela Johannesevangeliet. Och det är det viktigaste begreppet som definierar frälsning. Begreppet Guds rike som används i de synoptiska evangelierna är sällsynt i Johannesevangeliet, men det finns där. Men begreppen liv och evigt liv talas om på liknande sätt som Guds rike. Vi kan titta på ett ställe, Johannes evangeliet 3:3 och 5. Jesus svarade och sa till honom: sannerligen, sannerligen säger jag dig, om en människa inte blir född på nytt kan hon inte se Guds rike. Jesus svarade: sannerligen, sannerligen säger jag dig, om en människa inte blir född av vatten och ande kan hon inte komma in i Guds rike. Och Johannes evangeliet 18:36. Jesus svarade: mitt rike är inte av denna världen. Om mitt rike vore av denna världen hade mina tjänare kämpat för att jag inte skulle bli överlämnad åt judarna. Men nu är mitt rike inte härifrån. Det här kunde inte judarna förstå. För dem så var deras rike det utlovade landet i Kanans land. Men Kanans land var ju bara en symbolik, precis som kopparormen på pålen, för den nya jorden som skulle komma efter Jesus återkomst. Det är det förlovade landet som vi som tillhör Jesus Kristus, som är frälsta, som är födda av vatten och ande, kommer att få. Det förstod man inte, utan man trodde att det var det jordiska landet, Kanaan. Vi kan konstatera att judarna fick aldrig sitt förlovade land. Därför att de föll och syndade och gjorde uppror mot Gud. Så Jesus är livets upphovsman, som vi kan läsa om i Johannes 1:3-4. Allt blev till genom honom, och utan honom blev ingenting till som har blivit till. I honom var liv, och livet var människornas ljus. Halleluja.
Genom honom kommer liv. Johannes 5:16-30. Och på grund av detta förföljde judarna Jesus och sökte efter att döda honom, eftersom han hade gjort detta på sabbaten. Men Jesus svarade dem: min fader verkar ända tills nu, så verkar också jag. Därför sökte judarna ännu mer efter att döda honom, eftersom han inte bara bröt sabbaten utan också sa att Gud var hans fader och gjorde honom själv, sig själv lik Gud. Då svarade Jesus och sa till dem: sannerligen, sannerligen säger jag er, sonen kan inte göra något av sig själv, utan endast det han ser fadern göra. För allt det han gör, det gör också sonen. För fadern älskar sonen och visar honom allt det han själv gör. Och han ska visa honom ännu större gärningar än dessa, så att ni ska förundra er. För liksom fadern uppväcker de döda och gör dem levande, så gör också sonen levande vem han vill. För inte heller dömer fadern någon, utan har överlämnat hela domen åt sonen, för att alla ska ära sonen så som det ärar fadern. Och den som inte ärar sonen ärar inte heller fadern som har sänt honom. Sannerligen, sannerligen säger jag er, den som hör mitt ord och tror på honom som har sänt mig, han har evigt liv och kommer inte under domen, utan har övergått från döden till livet. Sannerligen, sannerligen säger jag er, det kommer en tid, och den är redan här, då de döda ska höra Guds sons röst, och de som hör ska leva. För liksom fadern har liv i sig själv, så har han också gett sonen att ha liv i sig själv. Och han har också gett honom makt att döma, eftersom han är människosonen. Förvåna er inte över detta, för den stund kommer då alla som är i gravarna ska höra hans röst och komma ut. Den som har gjort det goda ska uppstå till liv, och de som har gjort det onda ska uppstå till dom. Jag kan inget göra av mig själv. Som jag hör, så dömer jag, och min dom är rätt, för jag söker inte min vilja, utan faderns vilja som har sänt mig. Johannes evangeliet 5:16-30. Här säger han att de döda ska få liv. De döda, ja, det är alla människor som lever utan Jesus Kristus i den här världen. De är, som jag sa i förra videon, andligt döda. Och de har inget liv. De lever i en illusion att de är levande, som jag sa i förra videon. Men med Jesus Kristus så kan man verkligen få liv. Ett evigt liv. Det är vad Jesus säger här i Johannes evangeliet 5:16-30. Han uppväcker de döda. Och det är det som sker när man tar emot honom som sin frälsare och bekänner sina synder och lovar att följa honom som sin Herre. Johannes evangeliet 5:21 igen då. För liksom fadern uppväcker han de döda och gör dem levande, så gör också sonen levande vem han vill. Så vill man bli levande, så finns det bara ett sätt. Jesus kommer att döma alla, som ni har förstått efter att ha lyssnat på min serie om Uppenbarelseboken, och tilldelar dem antingen evigt liv eller evig förstörelse i den brinnande eldsjön. I Johannes evangeliet 5:21-22 och 24-30 kan vi läsa så här: för liksom fadern uppväcker de döda och gör dem levande, så gör också sonen levande vem han vill. För inte heller dömer fadern någon, utan har överlämnat hela domen åt sonen. Sannerligen, sannerligen säger jag er, den som hör mitt ord och tror på honom som har sänt mig, han har evigt liv och kommer inte under domen, utan har övergått från döden till livet. Sannerligen, sannerligen säger jag er, det kommer en tid, och den är redan här, då de döda ska höra Guds sons röst. Och de som hör ska leva.
För liksom fadern har liv i sig själv, så har han också gett sonen att ha liv i sig själv. Och han har gett honom makt att döma, eftersom han är människosonen. Förvåna er inte över detta, säger Jesus. För den stund kommer då alla som är i gravarna ska höra hans röst och komma ut. De som har gjort det goda ska uppstå till liv, och de som har gjort det onda ska uppstå till dom. Jag kan inte göra något av mig själv. Som jag hör dömer jag, och min dom är rätt, för jag söker inte min vilja utan fadern som har sänt mig. Jag upprepade detta för att det är så centralt. Det som står i Johannes evangeliet 5, 21, 22, 24 till 30. För det handlar om det mest viktiga man har. Sitt eviga liv. Inte den existens som man har här på jorden som en levande död. Utan det handlar om ens eviga liv. Det handlar om domens dag. Där, när alla kommer att få sin dom. Vad gjorde vi på det här livet vi levde? Ingen kommer att komma undan. Det är extremt centralt. Så läs detta själv. Johannes evangeliet 5, 16-30. Och sen så ska du lyssna på din själ, vad det här säger i dig, för dig. Hur bör du rätta in ditt liv? När du vet att detta är Guds ord, detta är sanningen, detta är ord från Jesus Kristus. Jesus ger liv i hela sin fullhet och talar om glädjen och friden över Guds närvaro med de troende på sin helgelsevandring genom livet och det eviga liv som kommer, som han pratar om i Johannes evangeliet 10:10. Tjuven kommer inte utan för att stjäla, slakta och förgöra. Jag har kommit för att de ska ha liv och ha det i överflöd. Det är inte bara att man får liv genom Jesus. Man får liv i överflöd. Man får del av hans gudomliga, himmelska frid. Som gör att man kan stå ut i den här världen. Jesu uppståndelse, uppväckande av Lazarus från de döda och hans uttalare, jag är uppståndelsen och livet i Johannes 11:25. Pekar också på att hans makt över livet i termer både i termer av bokstavlig makt och andlig makt över livet. Så att lära känna Jesus och ta emot honom som sin frälsare, det är evigt liv. Johannes 17:3, den högprästliga bönen igen, en av mina favoritkapitel i Bibeln. Jesus sa till henne: jag är uppståndelsen och livet. Den som tror på mig, han ska leva om han än dör. Detta står i Johannes evangeliet 11:25. Och i 17:3 som man pratar om, så står det så här: och detta är det eviga livet, att de känner dig, den enda sanna guden, och Jesus Kristus som du har sänt. Det här är Jesus högprästliga bön inför fadern. Strax innan Getsemane och strax efter den sista måltiden. Livets bröd kallar ju sig Jesus också. Och det kommer från Johannes 6:35. Jag är livets bröd. Och det är Jesus svar på begäran om ett tecken som ersätter mannatecknet från himlen. Som det står om i Johannes 6:30-31. Manna, det var ju något som Jahve sände ner till israelerna i öknen när de var tvungna att tillbringa tid där, 40 år. Och det var det de livnärde sig på. Änglamat som Jahve tillhandahöll. I Johannes evangeliet 6:35 så står det så här: och Jesus sa till dem: jag är livets bröd. Den som kommer till mig ska aldrig hungra, och den som tror på mig ska aldrig törsta. Och i Johannes evangeliet 6:30-31. Då sa det till honom: vad gör du då för tecken, så vi kan se det och tro dig? Vad kan du utföra? Våra fäder åt manna i öknen, som det står skrivet.
Han gav dem bröd från himlen att äta. Johannes evangeliet 6:30-31. Det var ju det här som judarna, det fanns i den judiska kulturen, att de måste se tecknen för att tro. Och ändå blev det de såg inte tillräckligt för frälsande tro. Så det här var judarnas förbannelse. De kunde inte tro på det de inte har sett. De kunde inte tro på det Jesus när han säger att han är kommer från Fadern. De kunde inte tro på detta. För de ville se tecken, de ville se bevis, de ville se mirakel. Jesus då, han vägrar att göra de här tecknen. Han förklarar att han är brödet och det måste ätas. Som det står i Johannes 6:33-40. För att få evigt liv. För Guds bröd är han som kommer ner från himlen och ger världen liv. Då sa de till honom: Herre, ge oss alltid detta bröd. Och Jesus sa till dem: Jag är livets bröd. Den som kommer till mig ska aldrig hungra. Och den som tror på mig ska aldrig törsta. Men jag sa till er: Även om ni har sett mig så tror ni inte. Alla som min fader ger mig ska komma till mig. Och den som kommer till mig ska jag aldrig någonsin kasta ut. För jag har kommit ner från himlen. Inte för att göra min vilja. Utan hans vilja som har sänt mig. Och detta är faderns vilja som har sänt mig. Att jag inte ska förlora någon av alla som han har gett mig. Utan att jag ska uppväcka dem på den yttersta dagen. Och detta är hans vilja som har sänt mig. Att var och en som ser sonen och tror på honom ska ha evigt liv. Och jag ska uppväcka honom på den yttersta dagen. Johannes evangeliet 6:33-40. Detta är Jesus löfte. Var och en som tror på Jesus ska få evigt liv. Och i Johannes evangeliet 6:44 och 53-58 kan vi läsa: Ingen kan komma till mig om inte fadern som har sänt mig drar honom. Och jag ska uppväcka honom på den yttersta dagen. Då sa det Jesus till dem: Sannerligen, sannerligen säger jag er, om ni inte äter människosonens kött och dricker hans blod, har ni inte liv i er. Den som äter mitt kött och dricker mitt blod har evigt liv, och jag ska låta honom uppstå på den yttersta dagen. För mitt kött är sann mat, och mitt blod är sann dryck. Den som äter mitt kött och dricker mitt blod förblir i mig, och jag i honom. Så som den levande fadern har sänt mig, och jag lever därför att fadern lever, skall också den som äter mig leva därför att jag lever. Detta är brödet som kom ner från himlen, inte som mannat som era fäder åt och sedan dog. Den som äter detta bröd ska leva för evigt. Halleluja. Så till skillnad från manna som israelerna fick från himlen under när de var fast i öknen, som bara hade en tillfällig effekt, så ger Jesus bröd evig tillfredsställelse. Och detta är en metafor, att äta Jesus kropp för att tro på honom för frälsning. Och frälsningen är Guds verk, Johannes 6:29. Jesus svarade och sa till dem: Detta är Guds verk, att ni tror på honom som han har sänt. Sen kan vi då koppla Johannes tanke då till de synoptiska evangelierna och berättelserna om Jesus när han frästas i öknen, som vi kan läsa om i Matteus och Lukas. Då kan vi konstatera att människor lever inte av bröd enbart, utan varje ord som kommer från Guds mun. Och Jesus är helheten av detta ord och är den ultimata näringen för mänskligheten. Så viktigt är det
Det är denna näring som ger evigt liv. Det är denna näring som ger liv överhuvudtaget. Matteus evangeliet 4:4. Då svarade han och sa: det står skrivet, människan ska inte leva av bara bröd, utan av varje ord som utgår från Guds mun. Detta uttalande från Matteus 4:4 fick tyst på Satan när Satan frestade honom i en av frestelserna. Sen har vi Lukas evangeliet 4:1-4. Sedan återvände Jesus från Jordan, full av den helige ande, och blev ledd av anden till öknen och frestades i 40 dagar av djävulen. Och han åt inget under de dagarna, men när de var förbi var han hungrig. Då sa djävulen till honom: om du är Guds son, så befall denna sten att bli bröd. Då svarade Jesus och sa till honom: det står skrivet, människan ska inte bara leva av bröd, utan varje ord som kommer från Gud. Samma sak som står i Lukas evangeliet, Matteus 4:4, står i Lukas evangeliet 4:1-4. Så de synoptiska evangelierna är i synk. Så Jesus är den högtidliga måltiden som människor får äta av. Och gör vi det så blir vi mätta och vi får evigt liv. Sen har vi det här med världens ljus. Jesus är världens ljus som lyser upp vägen till evigt liv för de som följer Jesus. Och vägen till evigt liv, det är ju det dagliga livet som vi lever. Vår helgelsevandring här på jorden. Och ju mer vi fördjupar vår relation med Jesus, desto rikare blir vårt liv. Och det som jag sa ju inledningsvis. Hur kan man tro att man kan leva på den här planeten utan det här ljuset? Världens ljus. Bara mörker. Hopplöshet. Ångest. Korruption. Ondska. Våld. Krig. Hur kan man tro att man kan leva i en sån omgivning? Det kan man inte, för man är inte heller levande. Man är död. Man lever i en omgivning som kommer att dömas och gå under och förtäras i eld. Johannes evangeliet 8:12. Sedan talade Jesus till dem på nytt och sa: jag är världens ljus. Den som följer mig skall inte vandra i mörkret, utan ska ha livets ljus. Och Johannes evangeliet 9:5-19. Så länge jag är i världen är jag världens ljus. Och de frågade dem och sa: är denne er son som ni säger är född blind? Hur kan han då se nu? Jesus botade ju då en blind man. Och judarna frågade då mannens föräldrar: är denne er son som ni säger är född blind? Och hur kan han då se nu? Som det står i Johannes evangeliet 9:19. Jo, förklaringen är ju helt enkelt att han hade fått världens ljus. Han hade kommit till tro på Jesus Kristus. Och då öppnades hans ögon. Och det här med att hans ögon öppnas, det är ett återkommande tema i Bibeln. Vi har berättelsen om Saul på vägen till Damaskus som föll när han mötte Jesus Kristus och blev utnämnd till apostel över hedningarna. Då förlorade han sin syn. Han blev blind. Sedan så fick han handpåläggning och fick synen åter. Och blev helt omvänd. Och detta är också symbolik, biblisk symbolik. De som är andligt döda, de är blinda, de förstår ingenting, de ser ingenting. De ser inte världen som den är. De ser inte vad som finns för alternativ till detta mörker, denna tröstlöshet. Att veta att man är på väg mot evigt liv och evig fördömelse och evigheten i helvetet. De ser inte det, för de är blinda. Och det är precis det här som är symboliken i den här berättelsen om den blinde mannen som fick sin syn åter. Och Jesus själv, han säger i Johannes evangeliet 12:35-46. Då sa Jesus till dem:
Ännu en kort tid är ljuset hos er. Vandra medan ni har ljuset, så att inte mörkret överraskar er. För den som vandrar i mörkret vet inte vart han går. Jag har kommit som ett ljus till världen, för att var och en som tror på mig inte ska bli kvar i mörkret. Där har ni det. Johannes evangeliet 12:35 och 46. Var och en som tror på mig ska inte bli kvar i mörkret. Han är världens ljus. Och efterföljare som tror på ljuset, som tror på Jesus, blir ljusets barn. Johannes evangeliet 12:36. Tro på ljuset medan ni har ljuset, så att ni blir ljusets barn. Och när Jesus hade sagt detta gick han iväg och dolde sig för dem. Och Johannes evangeliet fokuserar väldigt mycket på en dualism mellan ljus och mörker. Och det är en viktig aspekt av teologin hos Johannes. Spelet mellan ljus och mörker. Och Johannes teologi är Jesus ljuset av Guds godhet och nåd som kommer att lysa in i världens mörker. Som det står i Johannes evangeliet 1:4-5. I honom var liv och livet var människornas ljus. Och ljuset i mörkret och mörkret har inte övervunnit det. Och mörkret kan inte släcka Jesu ljus. Mörkret tvingas fly. Johannes evangeliet 1:5 igen då. Och mörkret ljuset lyser i mörkret och mörkret har inte övervunnit det. Lämnar man mörkret och går in i ljuset så tvingas mörkret fly. Lämnar man Satans rike och kliver in i Guds rike, ja då måste Satan vika. Så enkelt är det faktiskt. Men så länge man väljer att gå kvar och tillhöra Satan i Satans rike, ja då var ju Satan full access över ens sinne, ens tankar och ens hälsa. Således då, med tanke på Guds första skapande handling, och vad var då det? Jo, det var ju när han skapade ljus, som det står i första Moseboken 1:4. Är Jesus både skaparen av världens ljus och ljuset som har kommit för att återställa dess godhet? Nu har han gått in i sin skapelse som ljus för att övervinna mörkret som inte kan övervinna honom. Som det står i Johannes 1:4. Han är sant ljus, som det står i Johannes 1:9. Det sanna ljuset som ger ljus åt alla människor som kommer in i världen. Det är Jesus. Johannes döparen pratas det om i Johannes evangeliet också. Och han är ju bara en vittne till ljuset. Liksom alla är som delar Kristus och har tagit emot honom som sin frälsare och herre. Inklusive Johannes själv som författare i Johannes evangeliet. Och liksom månen reflekterar solens ljus så reflekterar de bara sonens härliga ljus. I Johannes evangeliet 1:7-8 så kan vi läsa om Johannes döparen följande. Han kom som ett vittne för att vittna om ljuset, för att alla skulle tro genom honom. Han var inte ljuset, men han kom för att vittna om ljuset. Och med tanke på Johannes dualistiska kosmologi om ljus och mörker kan till synes ofarliga hänvisningar till natt och dag ha faktiskt en stor teologisk betydelse. Som Nikodemus som kommer till Jesus när då? Jo, om natten. Det vill säga i mörkret av hans otro och okunnighet. Nikodemus kom ju till Jesus på natten och de satt på taket på huset och pratade om evigt liv. Johannes evangeliet 3:2. Han kom till Jesus på natten och sa till honom: Rabbi, vi vet att du är en lärare som har kommit från Gud, för att ingen kan göra de mirakler som du gör utan att Gud är med honom. På samma sätt, symboliskt igen då,
så gick Judas ut efter den sista måltiden. Efter att när han skulle förråda Jesus Kristus. Och det blev natt, står det i Johannes evangeliet 13:30. Där har ni symboliken igen. När han då hade tagit emot brödstycket gick han genast ut och det var natt. Då blev det mörker. Sen har vi avsnittet om Simon Petrus och fiskaren som inte fångade någonting den natten. Men sedan, precis när dagen började gry, så stod Jesus på stranden. Kontrasten är med mörkret i världens ljus som till synes släcks och världens ljus som uppstår på nytt. Johannes 21:3-4. Simon Petrus sa då till dem: "Jag går och fiskar." De sa till honom: "Vi går också med dig." De gick ut och steg genast i båten, men den natten fick de inget. Och när det nu hade blivit morgon stod Jesus på stranden, men lärjungarna visste inte att det var Jesus. Och tyvärr är det så här att den större delen av mänskligheten föredrar mörkret i världen och dess ondska. För mig är det obegripligt, men jag har själv varit där så det kanske inte är så obegripligt. Men det var en annan person, det var ett annat liv. Men för mig idag är det obegripligt. Men det är så att de flesta föredrar, ur den fallna mänskligheten, föredrar mörker och ondska i världen. Framför livets ljus. Johannes evangeliet 3:19-20. Men detta är domen. Att ljuset har kommit in i världen. Och människorna älskade mörkret mer än ljuset. Eftersom deras gärningar var onda. För var och en som gör det onda hatar ljuset och kommer inte till ljuset. För att hans gärningar inte ska bli avslöjade. Jag tror det är därför som kristna blir så hatade. Och som Jesus blev så hatad. Därför att ljuset avslöjar ens mörka gärningar och ens synder. Utan Guds ljus i sina hjärtan så snubblar människor omkring i mörkret, i Satans kungadöme, the kingdom of darkness, den värld vi är födda i. Johannes 11:10. Men om någon vandrar på natten så snubblar han, därför att ljuset inte finns i honom. Och jämför detta då med Johannes 12:35. Då sa Jesus till dem: "Ännu en kort tid är ljuset hos er. Vandra medan ni har ljuset så att mörkret inte överraskar er. För den som vandrar i mörkret vet inte vart han går." Det är därför det ser ut som det gör i världen, det som står i Johannes evangeliet 12:35. Politiker, vanliga människor, alla som lever i världen, de vandrar i mörkret och de vet inte var de går. De lever i en illusion, de lever i en lögn, att de är levande, att de har kontroll över sitt eget liv. Det är sataniska lögner alltihopa. Men ändå så finns det de som frossar i ljuset. Som vi kan läsa om i 3:21, Johannes 3:21. Men den som handlar efter sanningen, och då är det Guds ord, det är 10 budorden, kommer till ljuset för att det ska bli uppenbart att hans gärningar är gjorda i Gud. Johannes evangeliet 3:21. Jag gjorde en särskild video om de 10 budorden för ett tag sedan. Lyssna gärna på den om ni inte har hört den. Så, helandet av den blinde mannen i Johannes 9 som jag pratade om illustrerar Jesus som världens ljus. Hans berättelse om fysiskt och andligt helande kontrasteras heter det, med fariseernas blindhet som lever i ett religiöst mörker. Och någon skrev på min förra video en kommentar när jag pratar om den smala vägen och den breda vägen. Att den breda vägen är religion. Det är där som människor
går under på. Man tror på människoskapade tankar som kallas för religion. Oavsett om det heter judendom, romersk katolicism, islam, hinduism, new age, så leder alla till evig död. Vi behöver bara en sak. Vi behöver livets bröd, vi behöver livets ljus och vi behöver Guds nåd. Och det får vi genom tro på Jesus Kristus. Svårare är det inte. Sen när vi blir troende, då vill vi lära oss mer om denna Jesus Kristus som har gett oss denna gåva. Och då studerar vi på hans ord, vad han har sagt. Och vad han gjorde. Och då växer vår tro. Och vi får ännu mer nåd ifrån Gud. Och vi lever, för vi har blivit levande. Med vissheten att vi har evigt liv. Så vad den här världens ondska gör mot oss betyder ingenting. Även om de dödar vår kropp så lever vi vidare i evigheten. Halleluja. Jag märkte också igår att göra de här videorna som jag gör, även om det inte är så många som gillar och tycker, kanske är 8, 10, 14 stycken som gör ett gillande, så är det i alla fall någon som hör det här. Som blir berörd. Och jag kände bekräftelsen igår att det är detta du ska göra, sa Herren till mig. Du ska predika mitt ord. Du ska predika hoppet, ljuset i den här mörka världen. Det är därför jag har slutat att göra politiska analyser som jag gjorde förut. Det är så många andra som gör dessa och det leder inte till någonting. Vill man verkligen jobba för en bättre värld, och det vill ju många, så måste man ta och ödmjuka sig och tro på att det som står i Guds ord. Att Jesus är världens ljus. Jesus är vägen, sanningen och livet. Och att då hoppas på Trump eller Douglas MacArthur eller någon annan mänsklig gestalt, det är ju så fåfängt och så korkat som helst. Och dessutom bara förkasta Jesus. Och inte ens bry sig om att svara på en fråga som man får av, om Jesus Kristus. Även om frågan var helt irrelevant i det ögonblicket som den ställdes, som Henning Witte fick. Då är man ute på fel väg. Då jobbar man i mörkret och tillhör man mörkret. Det är tyvärr sanningen. Så nu vet ni. Om ni vill lämna mörkret, gå in i ljuset. Vad ni ska göra. Nästa video kommer att handla om Messias, Kristus. Och det kommer att handla om den gode herden. Vad Jesus säger om detta i Johannes evangeliet. Nåd och frid.